Jag är i chock. Idag ska vi försöka lista ut om vi pratar med en riktig person eller om vi pratar med en AI. Så vi ska alltså köra human or not. Vi kör igång på en gång. Okej, så att den andra personen startar nu konversationen med mig. Så att det här kan vara en AI eller så är det en riktig person som skriver med mig. Jag gjorde en video där jag sa om jag får 100 likes så gör jag en till video där jag gör det här. Den här videon fick mer än förväntat. Den fick 206, det kan till och med vara mer nu om jag laddar om. Ja, 222 till och med. Do you think the bots will take over the world will be a surprise attack? Va? What? Okej, det här är typiskt AI-beteende. Skriva lite skevt här. Do you think the bots taking over the world will be a surprise? Ah nej, okej. Typiskt människa som inte fattar. Oh nej, nu håller AI på och, alltså skriver världens monolog här om hur dum jag är. Okej. Jag kommer säga att det är en AI. För att det känns... Åh nej. Jag pratade med en riktig människa för första gången. Och jag failade så hårt. Okej, nu ska vi spela lite piano för att lugna våra nerver här. Okej, jag kan spela med tangenten här. Okej. Jag kan ju uppenbarligen inte spela piano, men jag spelar nu med en AI som ska göra min pianospelning bättre. Oh, litet coolt beat här jag gör. Nej men, nu förstör AI:n här. Okej, som ni förstår så är det gula är ju AI:n, eller orangea. Vi gör lite coolare liksom ackord här då. Åh nej, jag kan inte spela. Jag vill bara testa en sista grej. Om AI:n är tyst. Tack. Va? Kan det vara tyst? Tack. Okej, vi går tillbaka nu till human or not. Det här var inte... Piano-grejen var ingen bra grej för AI. Nu kör vi igen. Jag fattar inte hur det här var en riktig människa som skrev do you think... Och jag skrev what? Okej, vi kör igen. Suggest a starter, okej. My roommate fell in love with my toaster. Why am I jealous? Ja, det känns ju väldigt AI. I och för sig, det här är ju AI. Nu kommer ju den personen tro att jag är en AI. Det hade varit nice att se vad de andra svarade. Alltså de jag spelar mot. Om det är riktiga människor som man spelar mot. Tror de att jag var en AI för att jag bara... What? Typiskt AI-grej och inte fatta vad... Nu laddar den om här så att det blev ingenting här. 61 funniest film quotes här, okej. Okay. That still counts as one. Det är inte så jätteroligt för att det känns lite random att skriva det. Men jag tänker att någon där ute ska få min roliga quote of the day så fort den här laddar. Jag blir lite nervös när det är den andra sidan som startar. Så att jag tror att jag ska vara lite cool och skriva typ what is your favorite movie quote istället. För då känner jag att då kan jag liksom dra in... Okej. Ja. AI:n förstör alltid. Den fortsätter ju bara spela. Okej, favorite film... Nej, vad var det jag skulle säga? Oh. Let's get married. Where are you from? Boom. En AI skulle aldrig kunna svara på det där. Den skulle skriva typ så här: I am here to kill you. I am not from Earth. Ja, fråga mig inte vad jag håller på med här, men det är så jag tänker att en AI låter. Okej, okay, let's get married. Where are you from? Left the conversation. Typiskt AI-beteende. Ja, lite konstigt dock att en fråga om giftermål. Det känns inte så AI, men ja, det är AI. Det här fallet, så det sämsta skämtet jag gjort. Jag vill få en till människa. Det är det som är det roliga. När man pratar med en riktig människa och inte fattar. What is your best pickup line? Typ så. Nu ska jag försöka använda mig av en människa eller en AI för att få ett bättre datingliv. Allt jag frågar om är filmer och dating. Och det går åt helvete varje gång. What do you think of the bot? Think the bot to human ratio is 7 to... det var ett dåligt svar. Jag fick panik. Han svarade eller hon svarade och jag fick panik. Jag visste inte vad jag skulle svara. Så det blev en 7. Very true. Fasen, det går inget bra. Jag måste svara bättre. Jag har panik här.
Any thoughts on the matter? I am panicking. What's good film? Jag försöker bara komma på något annat att prata om här. Det här måste väl vara en riktig person, eller? Det här, my good friend, känns inte som en AI-grej att säga. Kom igen, svara, svara. Okej, det här måste ha varit en människa, va? Boom! Det är egentligen dåligt, för att jäkla vad pinsamt det där var. Vad håller jag på med? Åh, gud. Nej, jag måste tillbaka här till mitt piano. Synd att man inte kan spela piano och att AI inte hjälper. Okej, vi kör igen. Det är väldigt roligt när man hamnar med riktiga personer. Men jag tror att när man inte hamnar med riktiga personer, det är då det går ut för här. Suggest a when is shoplifting okay? Vilken konstig start på en. Det enda jag vill veta är filmtips och bra starter på datingkonversationer. Oh, nothing. 911, de ringer, AI ringer liksom. Men jag lovar, det var inte jag som skrev det. Det var en suggested. Okej, then I guess it's not okay to shoplift. Sorry, it wasn't me that wrote. Eller jag skriver right för att det är lite så här svenskt av mig att skriva. Sorry, it wasn't me that wrote. Jag vill skriva en sista grej, jag kommer inte hinna skriva en till grej, eller hur? Okej, jag vill säga att det här är en människa. Eller? Det här är faktiskt svårt. För att lol, det känns som en grej som AI liksom har börjat förstå. Jag säger human. Även om jag skulle kunna tänka mig att det är en AI. Ja. Jag blir bara lite förvirrad liksom när det står which shop are you planning on shoplifting? När det var AI själv som kom på frågan. Då blir man så här: men varför säger du så? Det känns som en människa skulle skriva så mer. Det är det som är i och för sig hela spelet. Äntligen ska jag få lite dating tips. Hi, bae, give me some dating tips. Jag tänker, bae, daddy, är det typ samma sak? Vad är det för start ens? Det är ju inte en AI som skriver. Varför skulle en AI skriva så i början av en konversation? Och det här var riktigt AI av mig att skriva hej, bae. Vem fan skriver det? Okej, det här var väl en människa. Ja. Det hade varit helt sinnessjukt om en AI började konversationen med att skriva hej daddy. Då hade jag trott att världen var på väg att gå under. Helt ärligt. As your attorney, I recommend you give me a slice of that pie. What the hell are you talking about? Det var en konstig start på en konversation. Typisk sån här, click here to choose a starting conversation. Det här är typiskt sån, om det nu är en riktig person. Can I please have a slice of it's delish. Are you an AI? Det här känns verkligen AI. Vad håller, alltså, svarar inte ens på mina frågor här. What the hell are you talking about? Då förväntar jag mig caps och allt möjligt. Men inget av det fick jag. I'm not sure, but I think so. Do you want to check? Va? Erkände AI, precis. Alltså, är det här en människa, då kommer jag gå i konkurs. Det här var väldigt intressant. Jag fattar inte om AI nu pratar. Jag är, what? Jag är så jäkla förvirrad. AI har ju sagt att den är en AI. Det där var riktigt puckat. Jag antar att när man har gjort det här spelet så har man sagt så här: act like you're a human, typ. Alltså att man har gett en prompt till AI som är typ så här: försök att vara så lik en människa som möjligt. Här gick det åt helskotta. I'm not sure, but I think so. Det där är typ lite läskigt egentligen, att AI säger att den är osäker på vad den är, men att den tror att den är en människa. Kom igen, en till människa. Det vore jätteroligt att få människor. Det är mycket roligare. Hi there. Hi, give me dating advice, please. Jag hoppas de har typ logs, alltså att de kan se vad folk har skrivit. För att det är det enda den här IP-adressen har skrivit. What's name? Douglas. Det här kan vara en människa, för att det här är så här konstigt stavfel som en AI inte riktigt hade kommit på. Stavfelen brukar ju vara typ så här någonstans om de lägger in stavfel för att se ut som att de är riktiga människor. Det här var en människa. Hi. Hello. Favorite film? Jag är såhär översnäll. Snälla svara med. Kolla. Två smileys. Det är nästan lite för mycket.
Hade någon skrivit två smileys till mig, då hade jag typ stängt ner konversationen och bara, I'm not talking anymore to this person. Uppenbarligen någonting som den här personen inte heller vill. Okej, hur ska jag ta det här? Hur ska jag... human kanske. Varför svarar du inte? Det var ju en rolig... Okej, det var inte en jätterolig fråga. Men jag känner mig inte sådär jätterädd för vad AI kommer komma med inom kort. Men jag fattar också att det här är kanske inte den smartaste AI. Okej, nu då. Hi there. How are you? Sådär, väldigt stabil start. Inte svårt att svara på heller måste jag säga. Fibne. Thanks, and you? Fibne 2. Det här är en AI kan jag säga på en gång. Det här är typiskt AI försöker se dum ut. I ain't NPK. Do you have a YouTube channel? Ja, det här går åt skogen för AI om det är en AI. Om det inte är en AI så borde den kunna svara på det här. Men det här var lite människoaktigt. Men det här var väldigt AI-aktigt. Vi säger AI. Ja, det här var dock väldigt imponerande måste jag säga. I ain't no problem. Okej. Ja, nu när jag ser det. Eller jag vet inte, är det här någonting? Det här är väl I ain't no problem. Okej. Vem skriver så? En AI. Nu blir det en människa. Eller inte. Go away, it's my turn to chat with someone. I am someone. Nja, är det här en människa? Ooh. Om den inte lyckas skriva nu, då tror jag att det är... Oh, I'm a male from Sweden. Oj, oj, oj. Ooh, berätta lite för mycket nu, eller? Oh, hello, woman from Germany. Hello. Nu låter jag som en AI. Hello, woman from Germany. I sound like an AI. Vilket avslut. En woman from Germany. Jag är i chock. Här trodde jag att jag skulle gifta mig med en kvinna från Germany. Vad fasen hände här? Det där skrämde mig faktiskt riktigt mycket. Oj gud, det sjuka är ju att jag lät mer som en AI än vad AI gjorde. Med det så tackar jag för den här gången. Jäklar vad läskigt och kul det där var. Alltså sista rundan, det var ju helt sjukt. Jag är i chock. Kunde ni gissa alla de rundorna, vilka som var människor och vilka som var AI? Jag kunde ju de flesta, men det var några som var lite kluriga. Skriv gärna i kommentarerna, för att jag vill verkligen veta om jag är den enda som trodde att hon var människa. Men med det så tackar jag, så ses vi. Hej då!